Vad ska vi nu då? Hitåt. Kolla på fällan efter den här. Ja, men jag tror den är klar. Alltså den är inte alls liten. Nej, den är inte. Oj jävlar. Den är bra nu. Helvete vilken borre! Munnen tar sig själv. Vi måste rädda dem. Stonky.
Oh! Nej, han är inte så stor. Okej. Woo!